Hej! När du ritar samband i ett koordinatsystem så behöver det inte alltid vara direkt proportionalitet, omvänd proportionalitet eller linjärt samband. Ibland kan kurvan se helt annorlunda ut. Så nu ska jag visa ett exempel hur du avläser en sån, tolkar en sån graf. Um, första frågan. Avläs från grafen f av 60. Det som står här innanför, det är ju alltså x värde så det är frågan om hastigheten. Alltså. Den här grafen här visar att eh, vad är bromssträckan? Hur är bromssträckan beroende av hastigheten? Och det är ganska logiskt att ju högre hastighet desto längre bromssträcka har du också. Så första frågan är alltså att, vad är bromssträckan om hastigheten är 60 km h? Då avläser du från grafen 60 km Tittar, att Vart kommer du då? Ja, du har ungefär Lite små rutor igen så att ungefär 68 meter, det är just under 70 där. Så Ungefär 68 meter bromsar du bromssträckan om du har en hastighet på 60 km i Sen följer frågan, hur stor är hastigheten då bromssträckan är 30 meter? Frågan ska också kunna vara ställd så här att vad är x när f av x är lika med 30? Det vill säga, bromssträckan är 30 meter. Hur hårt kör du om du har en bromssträcka på 30 meter? Då hittar du 30 från listan och så ser du att jo, då kör man 40 kilometer i timmen. Andra sådana här grafer som inte är någon av de här tre olika sambanden som vi gick igenom här tidigare så är exempel temperaturer kan vara på det sättet, det vill säga det är också dagstemperaturer som går åt det hållet eller antalet invånare någonstans. Så det här nu ska du också klara av att pricka in sådana punkter i ett koordinatsystem som inte är linjer utan det blir annorlunda kurvor. Lycka till med att rita och med att tolka.